Hej på er! Idag ska vi se hur man gör det absolut perfekta pajskalet. Till det behöver du salt, spiskummin, mottlad kummin, kvarg, vetemjöl, grahamsmjöl, iskallt vatten och smör. Blanda ner samtliga ingredienser i en matberedare. Jag har valt att smaksätta den här pajen med spiskummin och kummin för att jag tycker att det är perfekta smaksättare till kräftskivan. Men den kan vara helt naturell och då funkar den till vilka matpajer som helst. Pulsera ihop till en jämn, följsam deg. Lägg ut degen på bordet och knåda det sista för hand. Kavla ut degen mellan två bakplåtspapper för att undvika att den fastnar i bänken. Kavla degen tills den är 2-3 mm tjock. Dra av det översta bakplåtspappret. Vänd upp resten av degen och lägg det över en springform med bakplåtspapper i botten. Dra bort det resterande bakplåtspappret. Klä formen med degen och tänk på att trycka till degen lite extra noga i skarven mellan botten och sida. Tryck fast degen noga mot sidorna så att du minimerar risken att den åker ner. Skär bort överbliven deg från kanterna. Nagga bort den med en gaffel. Låt vila i kylen i minst 30 minuter. Ta ut degen ur kylen. Täck kanterna med aluminiumfolie så att de inte bränns. Förgrädda i cirka 12 minuter på 225 grader. Därefter är pajskalet redo för valförfyllning. Lycka till!